Och hur var det att gå på cellgiftsbehandling när man är gravid? Det var jättemärkligt. Jag kände mig helt malplacerad där med min stora gravidmage och komma in på onkologiska dagvårdsavdelningen och skulle få cellgifter. Det kändes jättemärkligt. Ja. Men det var ju bara att göra. Liksom. Jag kunde inte göra något annat. Du lyssnar på Akademiska sjukhusets podd om cancer. Jag heter Lotten Blomqvist och har under åren mött många cancerpatienter i min roll som sjuksköterska. I den här podden vänder vi oss till dig som är drabbad av cancer, är närstående eller bara vill veta mer. Varje år får cirka 450 kvinnor i Sverige livmoderhalscancer. Medianåldern vid insjuknande är knappt 50 år och en fjärdedel är yngre än 40 vid diagnos. Det är därmed en cancersort som drabbar kvinnor mitt i livet. Idag ska ni få träffa Lisa som blev sjuk under sin graviditet. Hej Lisa, välkommen hit. Hej, tack. Skulle du vilja börja med att bara berätta hur ditt liv såg ut innan du fick reda på att du hade cancer? Kort. Ja, jag hade en sambo som heter Anders och en son som heter John. John var nästan 2 år, så det var full fart. Mm. Och sen jobbade jag på Akademiska sjukhuset, eller för landstinget då, med journalen som man använder, Cosmic. Och jag var gravid. Allt var frid och fröjd. Jag mådde ganska bra i graviditeten. Inga problem. Hade haft lite småblödningar så där tidigt i graviditeten. Det hade jag med första barnet också. Mm. Tänkte inte mer på det. Slutade blöda i vecka 18 kanske någonting. Och sen fick jag 3 blödningar, små blödningar på 1,5 vecka i vecka 26-27 där. Mm. Och då tänkte jag, det verkar inte normalt. Så då hörde jag mig till förlossningen och fick komma dit på jourmottagningen. Du hade inga smärtor eller någonting? Inga smärtor, bara, ingenting. Men utan mitt fokus var ju så här, jag måste dit och kolla så att det inte är något galet med barnet. Det är, man blir ju lite knäpp när man är gravid. Så där, man bryr sig inte om sig själv så mycket utan man tänker på barnet. Så att när den läkaren sa att nej, men det blöder från livmodertappen, så tänkte jag, vad bra, det är ingenting med barnet. Och så bokade hon in mig på gynmottagningen då, så att de skulle kunna göra en mer grundlig undersökning. Och fick komma dit 2 dagar senare. Och jag var ju liksom rätt nöjd med att det var ingenting med barnet och graviditeten. Så jag tänkte inte så mycket mer på det. Lite grann, och jag är ju sjuksköterska i botten. Så det är klart att jag tänker på maligna saker ändå. Men ja, sen fick jag komma dit. 2 dagar senare? 2 dagar senare. Ja. Till en läkare som var ganska tydlig med när hon undersökte mig att det är någonting som växer där. Okej. Tänkte du cancer då? Ja, det gjorde jag faktiskt. För det ska inte växa någonting där. Man kan ju få lite konstiga saker när man är gravid som sen kan gå tillbaka. Det vet jag ju. Men hon tog prov och sa det kan vara elakartat, det kan vara något som inte är det. Men jag tar lite prover. Och så gjorde hon det. Och så sa hon till sjuksköterskan som var med att hon skulle skicka in proven akut, med akutsvar. Och då förstod jag. Det gör man inte annars. Plus att hon sa att vi bokar in dig på en undersökning i narkos. Vilket man inte heller gör förrän man har fått provsvaren. I vanliga fall. Så jag tänkte, hon har ju sett något som inte ser bra ut. Och i det läget, jag tänker, hade du varit på dina vanliga cellprovskontroller som man kallas till vart tredje år? Ja. Möjligtvis att jag hade missat något. Men eftersom jag fick barn i december 2012 så gjorde jag ju ett cellprov på min första mödra- och hälsovårdskontroll med honom. Så det var ju bara 2 år sedan, eller 1,5-2 år sedan som jag gjorde cellprovet, och den visar ju ingenting. Nej. Men sen skickade man in de här proverna, och hur lång tid tog det sen innan du fick reda på att det var cancer? För det var det. Mm.
det var det. Det här gjordes den undersökningen, ja, nu ska vi se. 20 november tror jag gjorde undersökningen hos läkaren. Och den 25 läste jag i min egen journal. Eftersom jag vet att man kan läsa journalen på nätet så går jag ju in där förstås. Och då såg jag att provsvaren hade kommit och att det var en cancerform som är adenokarcinom. Så då började jag ju läsa om det. Så jag fick ju egentligen första bekräftelsen och chocken kom ju hemma. Okej, var du själv då eller hade du din sambo? Nej, jag hade nog min sambo hemma. Ja. Vad tänkte du eller ni då? Alltså dels hade jag ju förstått det innan egentligen, så det var ju bara en bekräftelse på vad jag egentligen redan visste eller misstänkte. Och då började jag ju förstås läsa på nätet och forskningsartiklar och massa sånt där för att på något sätt försöka få ordning i huvudet och ha någonting att fokusera på. Ja, men då läser jag om allt jag kan om adenokarcinom till exempel. Ja. Och vad hände när du läste det? Vad fick du för bild av det? Lugnade det dig eller blev du mer orolig? Nej, alltså jag blev på sätt och vis blev jag lite mer orolig för att adenokarcinom är inte lika vanligt som skivepitelcancer i den formen då. Men det var ju ändå den näst vanligaste. Så jag tänkte okej. Så mitt nästa fokus var, nu läste jag så mycket som möjligt om vilka stadier man kan bli indelad i och prognoser för de olika stadierna. Så jag var ganska så där prognosorienterad ett tag. Ville du liksom dela upp och sortera och få någon slags kontroll, tror du? Eller? Ja, jag tror det. Jag tror det. Men då hade jag redan fått en tid för undersökning i narkos. Så det var egentligen dagen innan den här undersökningen som jag läste det här. Så när jag kom dit och läkaren kom in på rummet, då visste jag ju redan vad hon skulle säga. Men det visste ju inte hon, att jag hade läst. Och i det läget då, var du mer orolig för dig själv eller tänkte du på barnet? Eller hur gick tankarna då? Jag försökte ju hitta lite information om livmoderhalscancer och graviditet. Och det finns ju inte så himla mycket. Man har inte forskat så mycket på det heller. Liksom, för att det är så pass ovanligt. Typ mellan 9 och 12 per år som är gravida och får den här av 450 eller vad det var du sa. Så det är inte så många. Och sen beror det också på vilket skede i graviditeten man är, tydligen. Ja, förstås. Så jag var ändå ganska glad över att jag hade kommit ända till vecka 27. För då tänkte jag, måste de plocka ut barnet nu så finns det ju chans att barnet överlever. Liksom. Men det behövde man inte göra, utan du kunde starta en behandling fast du hade barnet kvar. Ja, precis. Och det fick jag veta efter att de hade undersökt mig. De undersökte mig i narkos och sen när jag vaknade så fick jag veta att de hade hittat en ganska stor tumör. Den var 5x6 cm som troligtvis inte hade spridit sig någonstans, men de var lite osäkra. Och då sa de att det går inte att operera bort den. Den är för stor. Så att jag fick en tid på onkologen och diskuterade med min onkolog då, behandlingsalternativen. Och då blev det ju cytostatika eller cellgifter med barnet i magen. Och målet var ju att tumören skulle krympa och att barnet skulle kunna ligga kvar så länge som möjligt i magen. Och det var så att säga liksom förstahandsvalet av behandling, det här att ge cytostatika först med barnet i magen? Det fanns ju inget annat alternativ. Nej. Alternativet hade ju varit att plocka ut barnet då, vänta i 2 veckor och sen börja med cellgifter och strålning. Ja. Men eftersom man ville vänta lite och det finns tydligen lite tidigare försök på och studier på vad som händer med barnet vid cellgiftsbehandling, att det går inte över så himla mycket och det verkar gå bra. Så då bestämde vi att vi skulle köra på det. Ja. Och hur var det att gå på cellgiftsbehandling när man är gravid? Det var jättemärkligt. Jag kände mig helt malplacerad där med min stora gravidmage och komma in på onkologiska dagvårdsavdelningen och skulle få cellgifter. Det kändes jättemärkligt. Ja.
Men det var ju bara att göra. Liksom. Jag kunde inte göra något annat. Mådde du dåligt av behandlingen? Nej. Alltså nu menar jag om du mådde illa eller nej, kände... Nej, ingenting. Jag hade liksom räknat med att jag kommer att må skit, rent ut sagt. Men jag gjorde inte det, faktiskt. Jag fick ju ganska mycket premedicinering och fick äta kortison några dagar efter behandlingen och sådär. Och jag mådde ju inte illa. Jag blev svag i benen och liksom lite så här skakig och så första gången. Och andra gången var det 3 veckor senare, jag minns inte längre. så var det var lika bra på något sätt. Mm. Och sen skulle du då förlösas? Ja, blev det liksom, precis. Tumören krympte. Ja. Så då blev det en dos cytostatika till. Annars hade man kanske inte kunnat göra så. Men jag fick en dos till. Och det gick också bra. Så, så då beslutade vi om kejsarsnitt sen i... vad blev det då? 34 plus 6. Vecka 34 plus 6 blev det. Så att och gå från att tro att barnet ska komma ut kanske i vecka 28 till att det blev 34 plus 6 kändes ju... väldigt mycket bättre. För varenda dag, varenda vecka är ju betydelsefull då. Så då förlöstes du med kejsarsnitt planerat. Mm. Och jag tänker bara, hur liksom kan man känna saker då? Alltså, jag tänker, det är ju en enorm glädje, det är kanske det största man är med om, att få ett barn för många. Mm. Och så har man samtidigt en cancerdiagnos. Liksom, hur kan man känna glädje och sorg samtidigt? Eller vad tänkte du då? Hur kändes det? Alltså jag skulle tro att det var en hel del försvarsmekanismer som kickade in. Dels, som jag sa tidigare, att man är ju lite knäpp när man är gravid. För man är ju så himla fokuserad på graviditeten och barnet och så vidare. Och vi tog reda på att det var en flicka. För jag ville åtminstone ha någonting som jag var säker på i det där läget. Att okej, vi kommer att få en flicka. Det var en fantastisk känsla. Jag minns det inte som något annat. Jag kände mig inte cancersjuk när jag låg där, utan då var jag bara här är jag, mitt barn. Så, ta hand om henne. Ja. Kunde du få liksom vila lite i den här glädjen och hinna liksom känna det, eller var det sen bara pang på behandling igen, eller hur? Nej, vi fick landa. Absolut. De ville inte sätta igång med några nya behandlingar. Så det tog nog två veckor, tror jag, i alla fall. Så kroppen fick läka lite innan vi körde igång med nya kurer, cytostatika. Och då började strålbehandlingen också. Mm. Hade du med dig henne då på behandlingen och så? Eller var... Någon gång var hon med. Någon gång var hon med. Och det gick ju bra. Hon var ju liten och sov mest. Men hon var ju ganska liten. Och vi låg ju på neonatal i 10 dagar först. Så att då fick jag ju verkligen vila. För då ska man ju ha henne på sig och sådär. Så då låg jag ju vila jättemycket. Och så. Kunde du amma? Nej. Eller det kanske jag kunde, men jag fick inte. Nej. Eftersom jag hade fått cytostatika och skulle få mera. Ja. Så det är väl det jag kan känna. Att det var lite synd att jag inte fick uppleva det igen. Så. Mm. Men samtidigt så var det ju på ett sätt skönt också. Eftersom jag var på behandling så himla mycket. Så kunde Anders, min sambo, ta hand om henne då istället. Och hennes bror som då var... Närmare 2, eller? Ja, 2 år och 2 månader. Var det någon som kunde ta hand om honom, eller var han med mycket i de här? Ja, han hälsade på neonatal och han var lite... Men det var ju ganska snabba besök inne på sjukhuset. Så. Men han fick inte vara på förskolan i risk att smitta ner mig och smitta ner Iris, då, som hon heter. Så då fick min mamma och min pappa, som är pensionärer... De fick ta hand om honom lite mer då. Och Anders tog hand om Iris ganska mycket under den här perioden då. Men, och sen fortsatte du då med de här cellgiftsbehandlingarna som du hade haft innan, som du inte tyckte att du mådde så jättedåligt. Jag fick en annan sort. Då fick du en annan sort. Hur mådde du då? Jag tänker nyfödd bebis och liksom, hur orkar man behandlingarna och allt? För det är ändå en ganska stor omställning att få en liten bebis. Ja, jo, men det är det ju. Man sover ju inte. Hon skulle matas varannan timme.
dessutom eftersom hon var liten. Och så. Men nej, jag vet inte, det var bara att göra på något sätt. Och jag tror att eftersom jag hade två små barn, så jag hade ju inte, jag hade inte tid eller ork att gräva ner mig i, liksom, i cancersjukdomen och i sånt. Det hade jag varken tid, lust eller ork med. Så det var bara att flyta med. Och på ett sätt var det skönt, för att man visste att nu görs det någonting. Nu behandlas jag. Och så att man visste att man hade pågående behandling och tider som man skulle till. Så i det läget så tänkte du inte så mycket på framtiden eller liksom svartmålade hur det skulle kunna gå, eller du var inte rädd för att du inte skulle bli botad? Eller? Jag såg inte det som ett alternativ faktiskt. Nej. Då. Nej, men det var många som undrade liksom hur jag kunde hålla ihop på något sätt. Men dels är jag kanske, jag är nog så lagd på något sätt att jag inte, jag är ganska positivt lagd och deppar inte ihop så ofta. Men ja. Nej, men det är väl jättebra att du kunde känna att du liksom höll dig fast i någon slags planering. Och, liksom, och det var säkert jättemycket liksom jag intellektualiserade och tog reda på så mycket som möjligt. Så jag hade någonting att hålla mig till och så. Och sen fick du sa, då fick du en annan sorts cytostatika och sen fick du strålbehandling. Gick det också bra tyckte du, eller var det något som tog hårdare på kroppen? I början så kände jag ju ingenting. Tänkte jag ju, det här är ju piece of cake liksom. Men efter ett par veckor så började jag ju känna lite biverkningar, och det hade jag ju blivit förvarnad om också. Vad var det för biverkningar? Magen paja. Man fick ju springa på toa ganska många gånger om dagen. Och sen fick jag lite dåliga värden. Magnesium, zink och blodvärdet försämrades också. Men, och då blir man väl trött? Man blir jättetrött. Ja. Jag har ju liksom ett HB som man säger på någonting på 80. Så då förstod jag ju varför jag hade varit så trött. Men det var först på slutet som det hände. Så jag mådde ändå hyfsat bra. Jag var ju trött och svag, och gå i trappor och sånt där var ju lite jobbigt. Och så. Jag fick det. Jag är ju sjuksköterska, så det är nästan pinsamt att säga, men jag fick första gradens trycksår. Faktiskt. För att jag satt så mycket. Man satt med bebis. Man satt på behandlingar. Man låg på behandlingar. Du vet. Men det var, jag var mycket i sittande, liggande läge. Och så är du inte van vid det kanske heller, utan du är en ganska rörlig person annars. Så att jag tänkte, vad 17, vad ont det gör. Då förstod jag varför sen. Ja. Okej, och sen gick du på behandlingar, och om du liksom hoppar fram lite, behandlingen gick bra? Ja, alltså jag tänker nu, den gav resultat så att säga. Ja, precis. Jo, men alla resultat jag fick under behandlingens gång var ju att tumören har krympt. Den har krympt ännu mer. Det ser bra, alltså så. Nu är det bara lite kvar. Så egentligen var det väl, det var bara positiva besked. Så att man kände ju hela tiden att men det här går åt rätt håll. Och målet med behandlingen, med den här strålbehandlingen och cellgifterna i kombination, det var att få bort hela tumören, så att säga. Man skulle inte bara krympa den för att operera, utan man skulle få bort den. Själva, man hoppades väl att den skulle försvinna helt så att man inte behövde operera. Men ett alternativ var ju att om den inte krympte helt eller försvann helt, så skulle man operera. Men man ville helst inte det, för att det, strålskador och annat gör att det blir svårare att operera och ta bort så lite som möjligt. Man måste ta bort lite mer än man kanske skulle vilja. Och nu då är det drygt ett år senare sedan du slutade din behandling? Jag slutade mars förra året. Känner du dig fysiskt återhämtad i kroppen? Ja, nästintill faktiskt. Jag har väl lite såna där sena biverkningar kvar efter framförallt strålbehandlingen. Urinröret är lite svullet till exempel, så att det tar lite längre tid att kissa, men det är ju inte hela världen. Nej. Och sen har jag blivit laktosintolerant,
av strålningen. Okej. Okay. Mm. Men det är inte heller i hela världen. Nej, det är ju många som är. Ja, ja, och min sambo är redan det sedan tidigare. Så, vi, ja. Så nu kan ni äta samma mat? Precis. Ja. Mm. Kan du få fler barn om du skulle vilja det? Nej. Nej. Äggstockarna är sönderstrålade. Mm. Så jag, det är klart att jag... Och det innebär att då att man hamnar i klimakteriet, är det så? Ja, precis. Då... Hade jag inte fått hormonersättning då i form av östrogenplåster, så hade jag ju hamnat i klimakteriet. Mm. Och det tyckte de ju var alldeles för tidigt. Ja. Ja. För hur gammal är du? Jag är 39. Ja. Mm. Så då får du hormonsubstitut som gör att du inte hamnar i klimakteriet. Ja, så du känner inte av det så mycket, eller? Nej, inte vad jag har märkt. Nej. Faktiskt. Och sen så satte de in en spiral också för att, så jag fick lite gestagen där, den vägen. Hur rent psykiskt då, nu så här i efterhand när det har liksom hunnit lägga sig lite och barnen är lite större kanske, hur mår du nu tycker du? Jag mår bra. Jag börjar jobba. Jag är föräldraledig på 60% och så har jag börjat jobba 40%. Så jag jobbar 2 dagar och ledig 5, det är ganska skönt. För jag ville ju starta upp lite långsamt så där, för att känna efter hur mycket orkar jag. I början så kände jag ju att hjärnan inte var med alls. Utan jag var väldigt luddig så där, och letade efter ord. Kände mig alltså, nästan som jag kan tänka mig, tror jag, om man skulle börja bli senil. Så kändes det. Jag kom inte ihåg någonting. Och hade jättesvårt att planera. Var inte alls särskilt stresstålig och så. Så att det har bara blivit bättre och bättre också. Och jag klarar av att jobba. Jag skulle kunna jobba mer. Men jag passar på att vara föräldraledig när jag kan. Liksom. Har du gått på några kontroller? Hur ofta går man på kontroller? Jag har gått var tredje månad. Och så gjorde de någon mer sån där i narkos. Nej, det var när de satte in spiralen. Och det var faktiskt lite läskigt, för då såg de lite celler som såg lite suspekta ut. Tog prov på dem. Och läkaren sa, jag tror inte att det är någonting. Det är nog bara strålskador liksom. Men så fick de svar från patologen att det var cancerceller. Och då sjönk jag genom jorden på något sätt, för att jag vet att prognosen är så pass mycket sämre vid ett återfall. Men onkologen slog på stora trumman och sa att då får vi operera. Du kommer att få urostomi liksom, och bli av med hela paketet i bäckenet så att säga. Och jag tänkte, ja visst, kör, ta bort skiten, jag vill inte ha det, de funkar ändå inte. Nej. Liksom, äggstockarna funkar inte. Nej. Livmodern, vad ska jag ha den till, så ta bort det var ju att jag skulle få urinpåse på magen liksom, som gjorde att mindre kul. Men då gjorde de en sövning till och en urolog var med, och sen tog de nya prover och de proverna visade ingenting. Så då avvaktade man en stund. Och så fick jag göra en sån här PET-scan med radioaktivitet som inte visade någonting. Så då avskrevs misstankarna om återfall eller recidiv. Då. Så det var ju jätteskönt. Och efter det har det inte varit något. Ha. Är du rädd för att det ska komma tillbaka? Oh, tänker ja. Du på det mycket? Oh, ja. Ja. Får inte hela tiden. Får du någon hjälp att hantera den rädslan av någon professionell, eller räcker det med att ventilera med nära? Och... Ja, nej, jag har inte känt behovet av att ventilera med någon med kurator eller psykolog. Inte som det har varit hittills, men det är klart att jag skulle kunna känna att det vore bra för framtiden, därför att man var tredje månad nu inför provtagningar så är man ju extra stissig och orolig, så lite hyper för att det ska vara något då. Och hur länge ska du gå på sådana kontroller var tredje månad? Det brukar vara första året var tredje månad och sen glesar man ut det lite. Risken för återfall är ju störst de första 2 åren, men ja, sen glesar de ju ut då, och så blir det väl någon magnetröntgen någon gång ibland för att titta och sådär.
Men har du några liksom tips till andra i liknande situation hur man liksom hanterar sin oro eller hur man ska tänka? Eller är det bara att lida igenom de här 2 åren då tills man... Ja, nej, alltså jag kan inte säga att jag lider igenom dem heller. Jag kommer ju vara, jag tror att jag kommer att vara... jag tänker ju inte på det varje dag. Det har jag inte tid med. men se till att göra saker, hålla sig sysselsatt, göra roliga saker, tillåta sig själv och ha kul, även om det är oron finns i bakgrunden, för att man kan ju lura hjärnan på väldigt många olika sätt att må bättre och så. Men ja, nej, jag vet inte om jag har några tips. Har du haft mycket stöd från din sambo och kompisar och föräldrar? Ja, absolut. Jag har fantastisk familj och jättefina kompisar. Och en av mina bästa barndomsvänner, hon ringde mig varje dag. Var det skönt, tyckte du? Ja, absolut. För då behövde inte jag känna att jag behövde liksom höra av mig till dem och berätta. Utan jag visste att de kommer att höra av sig till mig. Och sen så skrev jag ju lite på Messenger och sånt där, gruppmeddelanden till exempel, för att jag inte orkade ringa alla och berätta, så skrev jag att senaste kontrollen var jättebra, och så får man ju massa positiva kommentarer tillbaka liksom. Och det är också prata om det, för att det är ju ingen som tycker att man är det är ju sämre att de inte får träffa en för att man mår dåligt. Det är bättre att träffa dem fast man mår dåligt, för att då mår man bättre ändå. Ja. Det låter som att du är på väg åt rätt håll och att du lyckas ta dig igenom det här på ett väldigt bra sätt. Mm. Tack snälla du för att du kom hit. Tack. Lycka till. Ja, tack. Då säger vi välkommen till Karin Stålberg som är gynekologisk tumörkirurg här på Akademiska sjukhuset i Uppsala. Välkommen hit. Mm, tack så mycket. Du har mött många patienter som har samma diagnos som Lisa. Varför får man livmoderhalscancer? Ja, livmoderhalscancer beror ju på humant papillomvirus. En smitta med det som vi kallar för HPV-virus. Och det är ju det som unga tjejer idag kan blir vaccinerade mot i årskurs 5. Då. Men det här är ju en väldigt vanlig smitta. Och de flesta i den vuxna befolkningen har haft någon HPV-smitta under livet. Och så finns det ju en liten del av dem som inte läker ut det här av sig själv. Och där man kan få cellförändringar. Och om man inte hittar och behandlar de här cellförändringarna i tid, så går en liten del av dem över att bli livmoderhalscancer. Mm, just det. Och det är därför det är viktigt då att man går på sina kontroller som man då kallas till. Vilka är det som kallas på de här kontrollerna? Kan vi bara gå igenom det lite snabbt? Ja, det kommer ju precis ett nytt vårdprogram vad det gäller kontroller för cellförändringar på livmodertappen. Man kommer bli kallad från 23 års ålder och sista kontrollen egentligen upp till 64 års ålder. Men programmet ser lite olika ut under åren. Så i början är det cellprovskontroller och sen kommer man då i det här nya programmet att ha såna här HPV-kontroller istället. Att man letar efter viruset. Mm. För hur är det, får man några symptom? Kan man känna att man har livmoderhalscancer i ett tidigt skede? Eller finns det några symptom för det här? Mm. I tidigt skede så är de ofta symptomfria, livmoderhalscancer. Men sen kan man få symptom, och en av de vanligaste symptomen är blödningar, till exempel blödningar efter samlag, men det kan komma också andra olaga blödningar i andra situationer. Och sen när det har gått längre så kan man ju få mer smärtor av olika slag och så. Mm. Men det betyder alltså, då är det, kan man säga, att det är viktigt att gå på de här kontrollerna som man kallas till. Jag tänker, är det en skambelagd sjukdom, om man uttrycker sig på det sättet, tänker att har man inte gått på sina kontroller så är det att man drabbas om man liksom inte har gjort de här kontrollerna. Upplever du att det finns någon sån känsla hos patienter? Ja, det kan jag uppleva. Alltså, de som inte har gått på sina kontroller rannsakar nog sig själv och förstås ångrar detta om man har fått en cancer. Så är det ju. Och meningen med kontrollerna är ju att man ska
hitta det innan det utvecklas till cancer, att man ska kunna ta bort och behandla cellförändringarna i tid. Men det är också ett verktyg för att hitta cancern på ett tidigt stadium och kunna göra, få, ha bättre prognos och kunna göra en lindrigare behandling, kan man säga. Så att det har ju det syftet också, att om det finns en cancer att man ska hitta det tidigt då. Varför tror du att man inte går på sina kontroller? Är det för att det är en pinsam eller del av kroppen så att säga? Är det därför man drar sig för att gå på de här kontrollerna? Eller vad tror du det handlar om? Ja, det tror jag. Hade det varit någon annan del av kroppen så tror jag att det hade varit mycket enklare att gå dit. Många drar sig generellt sett från att gå till gynekologen. Och man kanske tycker att man inte har några besvär och så också. Men vi tycker ju att det är ju ändå väldigt viktigt att man gör det. Och det finns ju det här bra utbyggda systemet i Sverige. Så att, men visst är det många som drar sig för det. Mm. Kanske ska nämna det också nu. Nu sa du cellförändringar nämnde du som ett ord. För det är inte alls samma sak som cancer. Eller hur kan du berätta? Ja, det är ju väldigt viktigt att skilja på det. För cellförändringar är ju väldigt vanligt. Och de allra flesta cellförändringar, de läker ju kroppen ut själv och det blir aldrig cancer. Så det är ju en liten del, kanske 10% av de lite mer allvarliga cellförändringar som kanske leder till cancer överhuvudtaget om man inte gör någonting då. Men det är viktigt att skilja på det här, för en del kvinnor som har fått cellförändringar tror att vi kanske egentligen menar cancer, men att vi inte vågar säga det. Men cellförändringar, de växer ju aldrig invasivt på det viset som en cancer. Då. Nej. Jag tänker på Lisa berättade då att hon hade ju varit och gjort ett sånt här test 1,5 år innan hon upptäckte den här cancern. Hur kan det komma sig att hon gjorde det här testet och det var helt normalt och sen får hon cancer? Hur går det ihop? Ja, det händer ju tyvärr någon enstaka gång, så det är ju inte 100% de här testen tyvärr. Det är lite vanligare bland de som har adenokarcinom som Lisa hade då, att det kan vara ett normalt prov. För det är ju ändå, det här cellproven man tar är ju att man tar lösa celler som man tar från livmodertappen och så. Det är inte 100%, ibland kan det dölja sig cancerceller som man inte har fått napp på och så. Men det är ändå ett bra system, men man måste ändå lyssna på sin kropp och söka om man har besvär, precis som Lisa gjorde också. Är det vanligare att man drabbas av cancer när man är gravid? Finns det någon anledning till att man drabbas när man är gravid, eller var det en tillfällighet? Ja, vi har väl egentligen inget på fötterna att säga att det skulle vara vanligare under graviditet. Sen är det ju så att livmoderhalscancer, Det är ju inte någon vanlig cancersjukdom egentligen, men det drabbar ju kvinnor i fertil ålder, som ni har sagt redan. Så därför är det ju så att det kan uppkomma under graviditet. Men som Lisa sa också, så är det ju inte vanligt. Ibland kan det vara så att man kanske missar, man tolkar blödningar under graviditet som någonting annat. Och att det kan ju hända av andra skäl och så. Då, så att, men det är viktigt att man har det här i bakhuvudet, i alla fall vi som läkare och barnmorskor som träffar gravida också, att det kan vara så. Just det, men det är inte en ökad risk att vara gravid så att säga, utan det är bara att det, när det är drabbar kvinnor i den här åldern så blir det per automatik några som är gravida när de får sin diagnos så att säga. Ja. Så skulle jag vilja säga. Ja. Lisa också berättade att hon kommer inte kunna få några fler barn. Innebär alltid behandling av livmoderhalscancer att man inte kan få barn efteråt? Nej, det gör det ju inte. Om man har en liten tidig livmoderhalscancer så kan man ibland göra behandlingar där man sparar livmoderkroppen. Om man har en väldigt tidig liten cancer, en mikroskopisk cancer, då kan man ju bara göra en konisering, så man tar den precis yttersta delen av livmodertappen och sen är de allra flesta friska och färdigbehandlade. Om man har en lite större tumör upp till 2 centimeter så kan man göra en liten större operation där man tar bort livmoderhalsen och den översta delen av slidtoppen. Och sen syr man ihop slidtoppen mot livmoderkroppen och sen tar man bort lymfkörtlar och tittar på dem. Det som vi kallar för ett trakelektomi. Då kan man också bli med barn efteråt.
Så att de som har däremot större tumörer där man behöver, som Lisa, ge strålning och cytostatika, eller då man opererar bort hela livmodern, så kan man ju tyvärr i dagsläget inte få barn. Nej. Tänk att det måste vara en stor grej då för kvinnor i den här åldern som drabbas, att man får det beskedet att man inte kan få barn. Hur hanterar man det som professionell, som du är då? Den frågan kring det. Precis, det är ju det är ofta väldigt många saker som man ska ta in om man får ett besked med livmoderhalscancer när man är ung. För det är först som alla som får en cancerdiagnos, så är det ju förstås skrämmande och man vet inte vad som kommer hända. Men sen är det också det här med att det är en cancer som drabbar underlivet, och det kan ha att göra med sexualitet. Men sen är det också den extra aspekten förstås, att man kanske inte kan få de barn som man har tänkt sig att man ska få i livet. Så det är väldigt många saker man måste diskutera, ibland under en ganska kort period, för att man måste inleda sin behandling och diskutera olika alternativ och så då. Så att det, så att det är viktigt att man är multiprofessionellt team och att vi tidigt har kurator och också har med maken på samtal och sådär. Så att, så att man får med de aspekterna också. Bara till sist, och nu pratat en del om det här med att man ska gå och testa sig. Hur jobbar man för att få fler att våga gå och lämna de här testerna då och förstå vikten av det? Har man någon strategisk plan för att få folk att gå och testa sig? Ja. Det finns ju lite olika kampanjer förstås, och sen så har man ju också testat, speciellt har det varit studier i Uppsala på det här som har varit hemtest som, till de som inte har gått på sina kontroller, att man får hem en påse med en test som man själv kan ta och stoppa in i slidan och ta en pinne, som man framförallt får se det här HPV-viruset. Och sen om det där visar någonting så behöver man ju ändå som sagt gå på en gynundersökning, men då kanske man känner sig ännu mer motiverad att göra det. Är det här HPV-viruset lättare då att så att säga nappa med en sån här pinne då? Jag tänkte du sa tidigare här att det kan vara att man missar och så, då känns det ju lite läskigt att jag själv ska ansvara för det, men är det lättare att nappa upp det här HPV-viruset? Ja, alltså de har bra resultat av det här hemtestet också, så det verkar väldigt känsligt för det här viruset också. Så att det är nog ett sätt för dem som tycker att det är besvärligt. Så när man får det hemma så är tröskeln lägre kanske att ta det här testet. Men, ja, just det. Men vi hoppas ju att det ska i framtiden också, att det inte ska vara så skambelagt och jobbigt att gå och ta sitt cellprov. Så då. Okej, men då tackar jag dig så mycket, Karin, för att du kom hit. Tack, tack. Tack. Och tack till alla er som lyssnat. Vill ni lyssna på oss igen finns alla avsnitt tillgängliga på vår hemsida www.enpoddomcancer.se eller i din mobilapp där du lyssnar på poddar. Om du vill komma i kontakt med oss finns vi på mailadressen enpoddomcancer@akademiska.se. Hej då!